Hej och välkomna till kanal Eir Teknik här. Och jag sitter med Xavi, hur man nu uttalar det. Redmi 2 som är en som skulle vara en av de här mest budget, alltså riktigt bra budgettelefon i stil med Motorola Moto G. Och det finns väldigt mycket som jag tycker om den här telefonen. Det finns väldigt mycket som jag skulle vilja tycka mer med den om. Men nja. Alltså största problemet är att det bara är 1 gig RAM. Nu finns det en version som har 2 gig RAM ute. Tydligen. Och det skiljer sig kanske bara en 100-lapp i pris. Så att vill man ha den här modellen för att man tycker att fan, den är tillräckligt stor eller liksom inte för stor och så här, så är det värt att kika på den istället. Istället för den här. Någonting som är lite lustigt här märker jag att telefonen kom rotad från försäljaren. Jag vet inte om det var försäljaren eller om det är företaget bakom som gör det. Eller bara om det är bara är så med den här versionen. Och det var ganska bra det, för att någonting som jag upptäckte fort, det var att jag fick upp pop-up rutor överallt och att systemet var väldigt mycket segare än det faktiskt borde vara. Så jag hittade faktiskt malware som var installerat i videospelaren, men nu är det borttaget. Men jag fick ta bort en del av de här apparna som följde med, för att jag blev, ja, jag ville inte liksom ha det där malware på en telefon som jag ändå ska använda och ha mina konton på, så att säga. Så att bort med det. Och som sagt, men den var rotad och det märkte man för att den här superuser fanns med från början när jag öppnade telefonen första gången. Men någonting märkte jag nu när jag startade om telefonen. Jag tog ut mitt simkort och sånt här för att det inte ska ringa och störa. Så märkte jag att den här hemska lilla bubblan här, som är väldigt vanlig med vissa modeller, jag hade kommit tillbaka. Och den vill jag inte ha här. Man kan ju för sig stänga av den så där, men den ska bort igen. Och jag vet att den ominstallerade en webbläsare här medans telefonen startar om. Så den tar vi bort. Så blir vi av med bubblan också. Hoppas att den här webbläsaren håller sig borta nu, för att den är inte bra. Alltså du behöver inte 3 webbläsare i en telefon. Först finns Androids vanliga och sen så den här, den där, och sen så kommer laddar man ner Chrome eller Mozilla eller Opera eller något sånt där för daglig användning, så att säga. Men vi har, alltså det medföljde en vanlig webbläsare här och ja, det är inte riktigt vanlig, men det är liksom ganska vanlig snitt sådär. Det är inbyggd i alla fall. Men ja, telefonen funkar alldeles utmärkt i Sverige. Det här var inga problem med nätverk eller någonting. Det första som hände, det var att det funkade klockrent med 4G-näten och allting. Så att den här telefonen, ja, har jag inte behövt göra så mycket med faktiskt. Och det var trevligt. Vi kan kolla lite på hur den ser ut från början. Vi klickar av där och så börjar vi med att kika hur det ser ut inuti, om jag får upp skalet. Det är riktigt, riktigt välbyggd det här. Hela telefonen är väldigt, väldigt bra byggd. Men batteri som håller bra, det är inte jättestort, men det håller väldigt bra. SD-kort, plats 32 gig. SIM-kort 1, SIM-kort 2. Vi kan faktiskt kika här. Och det står ingenting om att det är olika datagrejer där, så att jag vet inte om det funkar med 4G på båda, men ja, det finns i alla fall 2 olika. Och här har vi batteriet då, och kan vi kika på att det var, det är inte jättestort, men det väger, ja, det är bra vikt på det, så att det är nog det står på den i alla fall. Sen kan vi bota upp den här telefonen igen då. Ja, just det, vi har 8 megapixels kamera, blixt, högtalare där. Och inte så mycket mer tror jag här på baksidan. Skalet är bra, men knapparna på till telefonen, till power och volymknappen, sitter här också. Och det är ju lite dumt, men
Finns flera olika färger, vit, grå och jag har sett någon rosa också. Det finns i flera modeller som sagt. Det finns ju den här som är 1 gig och med worldwide så att säga. Och så finns det en modell som är med 2 gig. Och så finns det olika modeller när det gäller nätverk också. Så finns det en modell för den kinesiska marknaden bara. Och det gäller att kika runt lite när man ska köpa den här. Och jag fick hjälp av den försäljaren som jag använde mig av på AliExpress. En länk ska ni få här nere för att det var väldigt trevliga och hjälpsamma. För att jag råkade faktiskt, jag var slarv, beställa fel telefon. Jag beställde faktiskt en kinesisk modell och det hade jag inte haft så mycket nytta av. Även om jag kanske inte kommer använda den här som en vanlig telefon här heller. Så det är i alla fall trevligt att ha en som man skulle kunna ha eller åtminstone sälja eller ge bort till någon som behöver. Så att säga. Det här är i alla fall en Android. Ganska klassisk kinesisk telefon utan så här ikon som gör att man kommer till alla appar. App3 eller vad det heter. Och med mycket anpassningar i systemet och hur det ser ut hit och dit. Liksom. Vi drar upp. Ska se att det inte blir för ljust bara. Nej, det här blir lagom. Så det finns en. Det är väldigt typiskt kinesiskt. Det är små, små, små saker hit och dit som, alltså, som de lägger till. Och för oftast så funkar det bra. Vissa saker blir väldigt konstiga. Det finns en funktion man kan aktivera så om man klickar 3 gånger på skärmen. Nu tänker jag inte visa den. Så får man upp en orange ram och så kan man zooma det man tittar på. Det är väl jättebra om man har något innehåll som är litet eftersom skärmen egentligen bara är 4,7 tum. Så. Eller bara. Men så kan man göra det. Men oftast då, när man ska dubbelklicka på någonting. En Instagram-bild eller man vill checka Android-versionen och sånt där. Så blir det ju ganska jobbigt när den gör något helt annat istället. På tal om det, vi kan faktiskt kika på vad det är för Android-version då. Så går vi in här i inställningsläget. Och som ni ser så står det på svenska på vissa ställen. Och det här är ganska klassiskt att de översätter en del, men inte allt. Så att ljud, lockscreen, så här. Men det är liksom blandning mellan svenska och engelska hela tiden. Så det är inga konstigheter egentligen. Så där. Men det är lite dumt kanske. Den heter Redmi som sagt var. Det är Android 444. Så det är ganska bra, men det är inte liksom senaste. Det skulle vara trevligt med 5.5 på den här för att det tror jag skulle göra att systemet flöt ännu bättre. Men ja, ni ser, det funkar bra det där. Det är mycket sånt här som man kan klicka runt på här. Om man klickar på Miu-versionen så nu blev jag utvecklare. Och så kan jag klicka på den här. Eller vad är den här kanske man ska klicka på? Så får man nu. Det är någon av de här lägena man får bli bugg eller liksom kernel kanske. Ja just det, sitt aktiverad där. Och då kommer jag in i det här modet som är riktigt bra att kunna komma in i. Så att det där gillar jag att de har. Faktiskt. För att här får man liksom det mest grundläggande eller det mest djupa om telefonen. Om man klickar lite här då. Nej, den här gången hittar vi ingenting. Leta en uppdatering bara för det. Kommer inte hitta något. Jag har tagit ut mitt SIM-kort som sagt var så att här hittar vi ingenting sånt. Men det funkade klockrent från början med allting så att det behöver man inte tänka på om man nu vill. Det finns någon av de här man ska klicka på om man vill komma in och skicka en buggrapport också. Och det är smart. I menyn som jag sa, det är blandat och det är färgglatt och det är väldigt mycket. Det är mycket mer än vad man vanligt. Det här brukar man ju se. Men sen kommer vi ner här. Security och lite mer. Så har vi den här som har visningar. Och det här trycker jag fel. Visning har vi här. Och då kan vi välja ljusstyrka. Och nu har jag på högsta med automatiskt. Och så stänger vi av den så blir den ännu lite starkare. Så vi drar ner dit kanske. Så blir det perfekt. Backar vi. Kan vi kolla här. Olika färgställningar. Varm, standard eller kall. Och jag ser inte
jag försöker se den här skillnaden. Jag tycker skärmen ser exakt likadan ut oavsett vad jag gör här. Oavsett vad jag har för någon inställning. Jag vet inte om man kan se någon större skillnad. Vi ska kolla. Varm. Standard. Kall. Brilliant. Och standard. Ja, jag vet inte. Alltså, skärmen är, bilden är lite gulaktig av sig faktiskt. Man märker det mest om man jämför det med en annan telefon. Så kan man verkligen se att den är gul. Om vi går in i, titta här bara, på Lenovon. Ska vi inte gå in på min bank? Det verkar väldigt korkat. Vi går in upp här. Så kan man se direkt att det är... Ja, det vita är inte speciellt vitt. Utan mer guldakt, gulaktigt lite i. Lite grann. Ja. Men alltså skärmen är helt okej. Okay. Det är liksom inte jättedåligt. Den har bra ljusstyrka. Man ser det mesta. Men den är 4,7 och jag har vant mig vid större enheter. Så att det är lite... Ja, man klarar sig. Man kan välja bakgrund och sånt här. Kul. Datum och tid, språk och inmatning. Det finns väldigt mycket språk att välja mellan. Det finns väldigt mycket språk att välja mellan. Och jag tänker inte liksom sitta och göra så att ni ser var och en. Men om vi tittar här på. Det finns väldigt mycket olika sorters engelska. Och så bläddrar man ner. Och så en svenska. Så kommer man ner på ännu fler språk. Så att telefonen funkar verkligen över hela världen. Så att det mesta är väldigt bra. Någonting som jag inte har lyckats med, det är att avaktivera Googles tangentbord, vad det är som följer med, och jag vill ha SwiftKey, och det, varje gång man rensar RAM eller råkar stänga ner program så försvinner den inställningen också. Så det är lite korkat. Så man får använda Googles tangentbord oavsett om man tycker om det eller inte. Där. Batteriet kan man titta på, hur man använder det, vad det är som drar. Man kan även välja, och det är ganska trevligt att man kan välja om man vill ha med grafiken där här uppe. Eller om man vill visa med procent där. Eller så kan vi ta den här då som toppar, och då visar vi den här gröna linjen här uppe som visar mycket batteri det är kvar. Så att det är för de som inte vill visa batteriet för mycket. Och så har vi en inställning här, vi kan, om vi vill ha balanserat läge eller powerläge. Och jag har testat batteriet i, liksom under det här läget, och det är inga problem. Det funkar bra i alla fall, så det blir väl ännu bättre. Och så finns det lite andra batterisparläge. 8 gig på telefonen från början, sen tar operativsystemet upp en del och sen så tar jag allting med laddningar upp en del. Nu har jag laddat ner väldigt mycket benchmark, laddat in lite ner spel och sånt här bara för att kunna visa. Så att, men, och så minneskort som sagt. Men nu har jag cirka 1 gig kvar, så att det är liksom inte bästa, och vill man ha massor med saker och sådär så ska man vara medveten om att det inte är. Det finns... notifieringsljus, och det är här nere. Om man tittar här så ser man att det är, ska vi se, röda ikoner för menyn, för meny, för hem och för back. Så är de små röda ikonerna. Under den här mitten röda ikonen här så har man också en notify-ljus. Så ska vi göra det här så att ni ser det också. Så ska vi testa gul, japp. Och så testar vi grön. Och så finns det vit och blå. Ja, så kan man ställa in det på allting så att säga. Man kan gå in via appen också och ställa in vad man vill ha för färger som blinkar. Så det är jättesnyggt. Här är någonting som faktiskt imponerade jättemycket på mig med den här telefonen. Och det var ljudkvaliteten var riktigt bra faktiskt. Spelt med hörlurar så är den väldigt bra. Och nu har de ju sina egna hörlurar här, eller väldigt många av dem, så kan man välja om man råkar ha någon av dem. Så kan man ställa in här, och har man det här generell, då kan man gå in här på effekter och grejer och ställa in precis som man vill ha ljudet. Och ljudet är mycket bas, det är väldigt bra ljud överhuvudtaget, men det är lite svårt att visa med hörlurar när man spelar in så här.
Sen även kan man ställa in knapparna här nere. Att göra precis vad man vill i princip. Och hålla på och leka runt med. Men man kan också förvirra sig ganska mycket om man tar bort symbolerna och vad de menar. Tillgänglighet, ja. Här har vi den här som jag pratade om tidigare. Där man klickar tre gånger. Och sen kan man... Blir det orange så kan man zooma eller vad man gör. Zooma så och flytta på bilden. Eller... Ja, fan. Och det är ganska störande faktiskt efter ett tag. Så att det är bäst att stänga av. Men det, ja. Och så har vi Avast Battery Saver. Den har faktiskt installerat själv här. Bara för att testa den. Det finns en hel del som sagt. Ja, det är... Mycket, mycket meny. Och nu har vi liksom accounts har vi här. Vi har ännu mera. Vilka som är var. Synk på dem. Molnet har vi. Vi har ringset. Liksom hur mycket som helst. Det är kul faktiskt att en av första inställningarna att man kan välja om man vill spela in samtal eller inte. Och det är faktiskt väldigt kul att ha det i grund. Personer, meddelanden, mail kan man ställa in. Man kan ställa in säkerheten här. Och massor med virusscans och grejer. Och det är trevligt förutom att de känns som att de är ganska meningslösa. Det är bättre att installera någon utifrån om man väl ska ha det. Inställningar för kameran gör man här också, de här grövre inställningarna. Och det här är en sån här sak som jag tycker alla kameror borde ha. Att de har en QR-kod inbakad i grundkameran så man slipper installera en ful app för det där. För att det är riktigt trevligt att bara kunna dra fram kameran och ta ett kort på en kod någonstans. För galleri, musik, noter, inspelningar, backup, det finns på det mesta. Teams här, och det väljer man inte tema här utan man väljer bara om man vill använda ringsignalerna eller se... Och här ser vi mappar. Och här har man anpassat så här så att även om man liksom går in på körappar här så ser man inte hur mycket ram det dras av det. Eller man ser hur många de drar men man ser inte hur mycket som är kvar. Och så kan man också välja att cacha vissa appar som gör att de inte stängs av om ramet blir trött eller om processen blir trött. Så det är snyggt. Men, och här nere har vi ännu mer inställningar. Och det här är ganska klassiskt när man ställer in vad som är vad. Men om man vill byta launcher så måste man göra det här. Man kan inte göra det någon annanstans. Och som sagt, man har viss förmåga att nollställa vissa inställningar. Så att man kommer tillbaka till det som är förvalt från början. Och det är lite drygt. Till exempel här har jag gått in några gånger och valt. Inte den inbyggda utan Googles Messenger istället. Och... Den väljer tillbaka efter ett tag. Och det är väldigt jobbigt. Men som sagt, det finns väldigt mycket att leta runt på här. Som sagt, telefonen kom med väldigt mycket skit i från början. Och det var liksom mycket så här kinesiska appaffärer hit och dit och... tråkigheter. Men när telefonen var rotad från början så var det ju väldigt enkelt att bara ta bort det och installera det man vill ha istället. För att när det kommer med inställningar som Twitter sånt här så känns det inte helt säkert. Även om det kanske är det så känns det lite sådär. Nej tack. Och sen är det väldigt kinesiskt. Och nu, enda sättet man märker det förutom att svenskan kanske är lite si och så på vissa håll. Det är när man går in i temaväljan här. Där man, för att om det är någonting som kinesiska telefoner är väldigt, väldigt bra på. Det är förmågan att vi får byta tema hur vi vill. Och det är en intressant upplevelse faktiskt. Vi går in på Teams här och så kikar vi. Och nu blir det... väldigt mycket krångligare för oss att hitta runt. Och till skillnad från många andra som Lenovo, Huawei och andra kinesiska CT och sånt. Så är det här faktiskt inte ens speciellt lätt att lista ut. För att
Du kan välja så här, ja, och sen är det långsamt för att den läser av det här online och det är någon liten ställe i något ställe någonstans långt bort. Så den laddar hem det ifrån. Så istället för att liksom kunna, förlåt att jag har börjat, vi börjar om här. Vi ska kolla teman och anpassningar och det finns som sagt väldigt mycket att hitta runt och det är ganska svårt emellanåt. Mycket kostar pengar, vissa är gratis. Man kan ladda hem hela teman, man kan ladda hem vissa delar av teman. Så att det är, man kan göra lite som man vill. Man kan ladda, men det är inte så enkelt som det är på vissa andra utvecklare. Jag har hoppat runt lite här, man tänker ju att om man går in på sitt konto, för den symbolen känner man igen här uppe. Och så ska man hitta, men här hittar jag de som jag har laddat hem och de kan jag ju växla mellan om vi säger. Och den här Note, den är väl, den är snygg så den tar vi nu. Och du tycker allt, hela temat är jättesnyggt kanske. Och så håller den på att ändra här. Så gå in och tittar. Och så tar det lite tid för den att ladda om. Vilket den kan syssla med då och då, även om man inte byter teman. Men som sagt var det 1,2 GHz processor här, fyrkärnig. Så den är inte jättesnabb den här telefonen. Du ska inte påstå det, är liksom budgettelefon rakt igenom där. Men så ser vi, det är nya ikoner. Ganska snygga sådär. Ny skärmsläckare, det var uppåt, tack. Eller neråt, ja, det spelar ingen roll där. Och så kan det vara nytt sånt här. Det är mycket som är, man kan anpassa. Men så vill man liksom bara, säger vi, bara byta ikoner så blir det ju genast svårare. För då kan man inte gå in på till exempel den här som, tror jag inte i alla fall. Nej, man kan bara titta på bilden där, vad jag förstår. Dela. Ja, så då får man gå in här, backa dit, gå ner hit. Och här kan man börja byta, så säger vi okej, vi byter statusbar istället. Får vi se vad de har för några statusbar, om de hittar några. Ska vi se om det finns någonting som är gratis. Där tror jag att man trycker då. Det här var gratis. Får vi se om det finns någonting. Ja men visst, visst. Vi tar någon, vilka som helst då. Okej, vi tar den där. Den tar vi. Den har jag inte sett förut. Och så laddar vi hem den nu. För att annars kommer vi få sitta här och vänta väldigt länge. Jag gillar inte att den där är igång igen, men jag pallar. Är den nedladdad nu tror vi? Ja, jag vet fan inte alltså. Jo, här har vi lokalt i statusbaren. Undrar jag kom hit. Och de där är lika. Så vi tar den där då. De andra hade nog inte hunnit komma hem ännu. Nej. Eller? Jo. Nej, den här har inte hittat connection. Det händer ganska ofta. Och så håller den på att ladda om temat. Men det är ganska långsamt med den här telefonen. Och det är liksom, jag vill att det ska gå fort när jag använder telefon. Och för det mesta så går det bra. Men sen vissa saker är riktigt hemskt. Och som vanligt bara för att man säger att det är det så kommer det säkert inte vara det nu. Men vissa appar, till exempel Facebook, brukar ta en evighet att öppna. Det där var inte Facebook, det var helt annan. Här är Facebook. Och den brukar ta så här, ja, lite, börja sjunga lite för sig. Gör något annat. Har viss förmåga att frysa telefonen. Jag har fått ta ut den några gånger. Och ta ut batteriet. Ibland. En annan app som inte brukar tyckas om, det är Instagram. Faktiskt. Men nu gick det faktiskt förvånansvärt bra. Det är ju sådär, bara för att man ska visa när det inte går bra. Så går det bra. Det där tycker jag är lustigt. Varför gör jag så för? Gå in där, trycker på hemknappen och då blir en back till mappen innan man. Trycker man en enkel här så kommer man upp i den här, där man kollar vilka appar som är öppna och de ser ut så här bara. Så kan man trycka där för att rensa bort allt. Och då blir en jätteglad.
håller man in den där så kommer man in i anpassning där man kan välja bakgrund, flytta appar eller lägga till widgets och andra effekter. Och det är mer sånt här som den visar då. Wee! Sånt där är ganska trist egentligen. Och så får man trycka. Nej, en gång till för att komma ur det där. Ja, men det är lite sådär. Det är absolut inte mitt favoritsystem där. Jag har varit med om bättre, så att säga. Även sådana som inte är Android-liknande, så att säga. Stock Android-liknande. Men vi kan kika lite här hur det går med en benchmark. Så jag har gjort massor med, jag kommer lägga upp en video med resultat och med spel sen. Så det här är bara liksom en snabbt kik här bara för att se, från den här telefonen. Jag återkommer när resultatet är klart. Och här så har vi lite mera grejer då. Ska vi se här på hur det flyter på. Nej! Jag vill synas kompisen här. Jag vill också se hur det går. Så. Och det här. Här kan man se att telefonen inte har så stark. Det är liksom FPS på 4, 3, 5 ibland om man har tur. Så nej. Tunga spel ska man nog inte ha på den här. Men det faktiskt funkar bättre än vad jag trodde när jag testade lite spel. Jag ska visa det i en separat video som sagt. Så att, men det imponerade lite på vad den faktiskt kunde hantera. Även om den inte hanterar perfekt så klarar den av det. Det största man märker på är att den tar längre tid på sig att starta än vad snabba telefoner gör som sagt. Men här kan vi kolla resultaten lite snabbt. Så har vi där. Nu får du stå bakgrunden igen kompis. Och här ligger vi längst ner. Vi ligger till och med långsammare än den telefonen ska göra. Så jag vet inte riktigt om det har att göra med att det är väldigt mycket saker i den just nu eller någonting. Men som ni ser, det finns mycket snabbare telefoner. Och om man tittar till exempel på den här Lenovon här som jag kör nu. Så kostar den här kanske 300-400 kronor mer. Och det här är prestanda monster. Så att... Men vill man ha en liten telefon så finns det inte lika mycket att välja mellan. Men som sagt var det en 4,5-tums skärm. Men det här är en LG G2 och det är en 5,2-tums skärm. Och då ser ni också mycket mer skärm man kan få för på liten yta. Men det här kostar ju ganska mycket mer däremot. Så att... Men det här kostar omkring 1000 lapp och då får man ungefär det här jämfört med Motorola, Moto E möjligtvis. Någonting som också är viktigt med en telefon, det är ju ljud. Så vi kan kolla lite snabbt på hur det låter och vi kör lite musik kanske. Ganska, vad ska man säga, en ostabil app med bara 1 GB RAM. För då blir det liksom, ja det blir som det blir liksom, att med mycket appar som körs så stängs det här ner för att den är stor och tung liksom. Men ljudet är helt okej. Här sitter högtalaren och vi höjer. Och på tal om ljud så finns det även en inbyggd mediaspelare här. Ska vi kolla om vi får någon connection med Kina internet. Och det här är spännande för att det är någon free streamingtjänst som man får med telefonen som kommer från Kina då.
Ja. Det här går inte att ta bort eller byta det till någon annan. Men med text kanske, eller vilka det som har gjort den. Ja, med text ser ut som. Ja, det kanske inte är det vi ska lyssna på nu. Jag tänkte bara visa kameran lite snabbt också. Och det är därför Wall-E har hamnat här. Det är för att jag ska ha någonting att ta kort på. Kamerappen är snygg. Ganska. Men jag ser nu att jag har en en bild här på antagligen på någon som har fixat med telefonen och kollat telefonen funkar. Hej, hej. Är det du som har fixat min telefon från Kina kanske? Rotaren kanske la in, tog ett skärmbild på honom. Kanske la in malware också. Hur som helst. Det var trevligt. Kameran är helt okej. Okay. Det är en 8 megapixel. Den är inte snabbast i världen, men den är långt ifrån jättelångsam som ni ser. Man kan komma ganska nära här som ni ser och ändå ha bra detaljer. Jag tycker den är bra. Det är liksom, kameran har blivit mycket mycket bättre. De här billiga skitkamerorna så att säga. Eller skitkameror kanske. Det är inte det att säga länge, men vi tar en till. Vi tar en till här med Wall-E i, ja, ur fokus. Så, kan vi kika på den. Och ni ser. Ja, det här blev inte perfekt kort, men alltså, fokus hamnade här någonstans istället. Men alltså, det är helt okej. Okay. Absolut, så här, duger för sociala medier alla gånger. Finns ganska mycket inställningar i att göra med den. Om man kikar här så ser man olika inställningar ganska snabbt. Om man bläddrar ner så hamnar man i det här läget där man kan välja. Och nu stängde kameraappen så det blev för mycket tungt igen. Finns det massor med att välja mellan. Mellan HDR och manuell, panorama, scenmod med audio, skin toner och massor med annat fianteri. Och sen finns det en, och här har vi blixt och sånt. Och så finns det även en selfie-kamera med, på 2 megapixel som är väldigt dålig, så den tänker jag inte ens behöva visa. Går även att filma och då ser det ut så här. Och filmandet är ganska intressant. Sådär. Byter inte fokus själv. Om jag går nära här så måste jag lägga in fokus, trycka på den för att den ska lägga fokus där den ska ha den. Så, nej. Jo, nu så. Så byter vi fokus där och så går vi ner igen och så lägger vi tillbaka fokus. Upp. Så ja. Filmerna blir också helt okej. Det är liksom inte världens bästa kvalitet på dem. Och eftersom det var malware och jag avinstallerade videospelaren så får jag upp en sån här hela tiden. När jag ska spela videon. Så vi får leta reda på våran videospelare vart jag nu har lagt den. Inte där. Där har jag lagt den. Så kikar vi om vi hittar. Nähepp. Media då? Nej. Så här har vi filmen. Jag fick gå in via filhanteraren och hitta den. Och här kan vi välja videoplayer. Sådär. Byter inte fokus själv. Om jag går nära här så måste jag lägga in fokus. Trycka på den för att jag ska lägga fokus där jag ska ha den. Jo, nu så. Så byter vi fokus där. Fokus. Upp. Så. Ja, ni fattar. Ja, men alltså
jag gillar den här telefonen. Jag gillar mest mer än det är faktiskt byggkvaliteten. Den känns extremt stabil här. Det är liksom Motorola och Xiaomi eller fan man uttalar, som faktiskt har lyckats med det här med att göra en budgettelefon som verkligen, verkligen känns stabil. Så att det inte skalar på 100% där, och jag gillar det. Och sen har den små funktioner som jag tycker är så jäkla skönt. Så när man trycker på volymknappen, håller in här och så kommer man upp till alla volymgrejer. Man kan anpassa precis som man vill. En annan sån här sak som jag tycker är så snygg, det är det här. Men när man ska trycka på stänga av och du ser, ni ser hur den kommer upp och så trycker man bort den. Nej, vi vill ha kvar den. Okej. Ja, det är såna här små detaljer jag tycker är extremt trevligt. Jag tycker även det här är snyggt. Och det går att anpassa hur man vill ha det. Precis, och det finns snabbgenvägar. Alltså, om jag säger så här, att den här telefonen kan jag vi egentligen inte rekommendera. Men däremot så finns det andra telefoner av det här märket som jag absolut tycker. Så det här är ju en telefon som jag egentligen inte kan rekommendera. Men märket kan jag rekommendera. Så hittar ni andra telefoner och det finns många prisvärda telefoner från det här företaget, så tycker jag att ni absolut att ni ska slå till. Den här telefonen har gett mer smak. Men som sagt, va, ni får vara beredda på att rota. Ni får vara beredda på att hitta malware. Men när det är väl borta så kommer det funka hur bra som helst. Jag tänker absolut skaffa en till telefon från det här företaget framöver.